Hej! Välkommen till kanalen Var redo. Här sitter jag bakom en hög med termosar av olika slag. Och det är som så att jag har gjort ett test, en jämförelse. Och sen jag testar olika gasoltuber så är nog det här det största. Det tog 3 dagar. Och det jag var nyfiken på, det är ju då vilken termos är det som håller värmen bäst? Och hur stor skillnad gör det om man förvärmer sin termos? Och kan jag presentera lite vad jag har för någonting här. Här är en 1-liters termos av märket Thermos. Ett amerikanskt märke. Och den här skaffade jag. Jag köpte den 1988. Så den är ju alltså över 30 år gammal. Och det var min första ståltermos. Och den har en sån här vanlig enkel kork. Innan så hade den en automatkork. Man vek upp en pip och hällde. Men den gick sönder efter några år. Så att jag satte dit en helt vanlig sån här skruvkork. Så, och den har ett sånt där bärhandtag. Och sen så har jag en annan termos här som jag har tejpat. Och jag vet inte vad det är för märke på den. Jag kallar den bara för ståltermos. 0,7 liter. Och den har en sån här kork som man skruvar ner helt enkelt. Och den här korken räcker om man skruva upp lite grann då, så här. Så kan man hälla ur den. Och den här är från 00-talet, så den är typ 20 år gammal. Och här är en av samma märke som den här, Thermos, som jag köpte för ett år sedan, Light and Compact. För jag ville ha en 1-liters termos, men som är smalare än den jag hade. Och jag har ju varit väldigt nöjd med den här. Och så jag tänkte jag skaffa den till. Och den hade en sån automatkork på. Som jag kan visa hur den ser ut. En sån här. Hade den. Men jag bytte ut den. Jag har kvar den korken. Men jag skaffade direkt en sån här enkel kork. Och montera på då. För jag har märkt att sån här korkar till termosar som har massa smådelar i sig. De har en tendens att börja läcka förr eller senare. Och jag behöver inte ha såna finesser på min termos. Jag behöver ha en kork så att det är tätt och håller värmen. Och därför så bytte jag till den där. Se om vi får plats med allt här. Och sen har vi en sån här termos. Den här hittade jag på Leden när jag var i fjällen. För 2 år sedan. Det är en enkel billig termos som rymmer 0,5 liter. Och jag tror att den här fanns att köpa på XXL. Hammarplast är märket. Och den har en vanlig sån här enkel skruvkork som man skruvar upp lite grann då för att hälla ur. Och så har vi en gammal klassiker. En sån här gammal fin. Det är en dricksflaska termos modell 1939. Och jag tror att den här är tillverkad 1940. Och den har, just den här har ju då en gummikork. Men de här kom ju från början med en vanlig kork. Gjord av kork helt enkelt. Och sitter lite tajt. Sådär. Och sen har den en liten mugg gjord av något plastmaterial. Kanske bakelit skulle jag gissa. En glastermos då. En annan glastermos som jag hittade. Det är en sån här
Little Ding Classical Vacuum Flask, 1 liter glas då. Och den här, den är säkert från 80-talet skulle jag tro. Och jag vet inte var den kommer ifrån. Jag hittade den i ett skåp hemma. Och så har vi en sån här Primus halvliters stålflaska, ståltermos. Och den har en sån här automatkork. Man trycker ner i mitten så öppnas den här. Då kan man hälla. Kommer ut här. Så gör man så där. Trycker ihop den. Halvliters. Det är smidigt när man bara ska med sig typ ett par koppar kaffe. Och ingenting annat. Och sen så testar jag en sån här Primus mattermos. Och den här rymmer 5,5 deciliter. Som är ganska rejäl. Perfekt för ja, det mesta egentligen, matväg. Sen här har vi ett par stycken i familjen. Och de använder vi ofta. Sen har jag 3 stycken såna här muggar. Termosmuggar. Och dels är det den här som är gjord av, den är helt omärkt, men det är, märket är Vildmark Termos. Och jag har försökt få tag på deras webbsida och sånt där, men jag har inte lyckats faktiskt. Jag har inte hittat så mycket information om den. Men den här rymmer 0,35 tror jag. Har väl det uppskrivet här förresten. ...0,32 liter rymmer den här. Och det är perfekt om man ska ha med sig kaffe till bilen och så bara öppnar man så kan man dricka ur den på det sättet. Sen har vi en som jag köpte på IKEA för ett antal år sedan och den är plast inuti. En sån här mugg. Och den har någon typ av sil. Här av någon anledning. Och sen en rätt så komplicerad konstruktion här i. När man drar upp den här och då öppnas den upp här så kan man dricka då. Jag tror inte att de säljer de här längre på IKEA. Och här är också, här står det faktiskt Vildmark termos på den här. Och det är en prisvärd eller billig i alla fall sån här termosmugg som ofta används då som för reklam sånt där. Och den har en liten karbinhake typ där i handtaget. Så öppnar man upp så här så kan man dricka ur den då. Så det här är de som jag har testat. Och kort historik om termosar så är det en ganska gammal uppfinning. Den är över 100 år gammal. Och det var en skotte som hette James Devar som uppfann då just en flaska med ett inner- och ytterhölje. 2 dubbla isolerade väggar då, som ett isolerande vakuum i. Och han kom på att det här isolerar värmen. Antingen att man håller kyla inne eller värme inne då, så att säga. 1913 så patenterade den amerikanske fysikern William Stanley ståltermosen. Och Stanley är ju ett märke som gör termosar som är, sägs vara bra. Jag har ingen Stanley termos själv då. Men också Thermos är ett gammalt beprövat märke. Och 1920 så startar tyska Thermos AG serietillverkning av termosar. Och på 1980-talet så blev ståltermosar vanligt och då gick man ifrån de här glastermosarna i princip då. Men det finns ju fortfarande att få tag på glastermosar. Så, jag vet inte vilken ända vi ska börja riktigt. Ska vi ta de här muggarna
så får vi det avklarat. Och den här Primus Trail Break Lunch Jug Large, som då rymmer 5,5 deciliter. Jag gjorde som så att jag tog vattenkokaren helt enkelt och kokade upp vattnet tills den stängdes av sig självt. Och sen så fyllde jag på vatten i respektive termos. Och precis när jag hade fyllt på så tog jag den här termometern och stoppade ner och mätte temperaturen på vattnet precis när jag hade fyllt på. Och sen skruvade jag på locket. Och sen kontrollerade jag värmen med samma termometer var tredje timme. Upp till 24 timmar, så ett helt dygn. Och den här håller värmen så där. Alltså värmen slipper ut här genom locket. Man känner det när man har handen på att locket blir varmt. Och det innebär att värmen kommer ut den vägen. Och det är ju för att den har så stor yta här. Så mattermosar som är konstruerade på det här sättet, de håller inte värmen superbra helt enkelt. Utan ju mindre hål här uppe, desto bättre håller termosen värmen. Men här lyckades hålla minst 65 grader i 6 timmar. Och varför jag valt just 65 grader som mått? Jo, det är för att jag stoppade ner fingret i en termos när det var 65 grader och då kände jag att vattnet var hett. Och sen så gjorde jag kaffe på det vattnet och tyckte att det här är nog lagom eller gränsen för vad jag tycker är okej när jag ska ha hett vatten ur en termos. Det ska inte vara kallare än 65, så jag tyckte att det var gränsen. Och då fick det bli gränsen för alla de här termoserna under hela testet. Så den här lyckades hålla minst 65 grader i 6 timmar. Sen så föll det under det då, strecket. Och när det gäller de här tre, så de här två var sämst. Redan när jag hällde på vatten i de här så kände jag att de blev varma på utsidan. Vilket tyder på att det är förmodligen inte vakuum i de här. Utan värmen kommer ut ur själva det man håller i, och själva flaskan. Och ingen av de här höll värmen mer än 3 timmar. Det var alltså mindre än 3 timmar. Så när jag kontrollerade värmen första gången så hade det redan passerat under 65 grader. Jag tror att det var nere på 45 grader ungefär, om jag minns rätt, på båda de här. Så det här skulle inte jag kalla för termos, utan det är ju spillskydd för kaffe typ, eller något på sin höjd. Däremot den här, den heter då Wildmark PGA termosmugg. Den höll faktiskt minst 65 grader i 3 timmar. Om vi då tittar på termosarna, så var det som så att den här Primus halvliters med automatkorken, den höll värmen sämst faktiskt. Och den höll minst 65 grader under 12 timmar. Och det är i och för sig bra. För att när jag hällde på vattnet så var vattnet ungefär mellan 96 och 98 grader. När jag mätte det med termometern. Så 12 timmar senare så var det fortfarande minst 65 grader. Så även om den här var sämst av de här termosarna, så tycker jag ändå att det är godkänt. Men sen är det som så att om man har termosen ute när det är minusgrader, så kan det påverka också hur länge den håller temperaturen på vattnet då i termosen. Men också, vad är det för temperatur
på vätskan när man häller i den. Jag menar, häller du på kaffe ifrån en kaffebryggare, då är det sannolikt inte 98 grader vattnet eller kaffet, utan det är förmodligen lägre. Och då kommer ju inte det hålla värmen lika länge. Men 12 timmar höll den här minst 65 grader. Näst sämst var den här billiga halvliters termosen då ifrån Hammarplast. Den heter Hammarplast Sarek Vacuum Flask och rymmer då en halv liter. Den lyckades hålla temperaturen i minst 12 timmar. Men det var någon grad högre än primusen. Och skillnaden här är ju att den har ju inte en automatkork utan en hel kork. Och jag skulle tro att det är det som gör skillnaden. Så den här var, kom tvåa från slutet. De här tre har vi sen då. Och det är två stycken glastermosar och en ståltermos utan märkning. Jag skulle tro att det kanske är vildmarktermos. Jag bara gissar. Men den har ju inte automatkork utan en sån här helkork då. De här klarade alla att hålla minst 65 grader under minst 15 timmar. Så det är ju, tycker jag, bra. Att, för 15 timmar är lång tid. Och jag blev förvånad över att de här glastermoserna höll värmen så bra. För att jag har alltid tänkt att en sån här gammal termos inte håller värmen så bra. Men de gör faktiskt det. Och skulle man stoppa den här i en socka så bidrar det säkert också till värmeisoleringen. Och att den skyddar termosen från att gå sönder. Man kan också säkert stoppa lite tidningspapper eller någonting här i muggen. Och skruva åt så isolerar det bättre. Men det kanske blir en annan video för att se hur man kan höja effektiviteten på sin termos då. Men de här klarade alltså 15 timmar med minst 65 grader i vattnet då. Sen har vi de här två, båda Thermos. Den som är från slutet på 80-talet och den som är ett år gammal. Och här var det ganska jämnt, men den här gamla trotjänaren var lite bättre. Men båda de här två termosarna lyckades behålla minst 65 grader på vattnet i minst 24 timmar. Och jag för mig att den här var typ 68 och den här kanske var 67 grader efter 24 timmar. Jag bedömer att ingen av dem hade klarat ytterligare 3 timmar under mina förutsättningar då. Och hålla 65 grader. Men de här två är alltså de som har klarat sig längst. Och då tänker jag ju så här, har storleken på termosen någon betydelse för hur länge den kan behålla värmen? Så jag skaffade mig en till termos precis nyligen. Och den här är det vatten i, för jag håller på att testa den. Och jag har bara haft vattnet i här nu 7 timmar ungefär. Så att jag har mätt på den här 2 gånger. Vid 3 timmar och vid 6 timmar. Och den här håller värmen lite sämre än den här. Så att den här är nummer 3 nu i mitt test. På att hålla värmen bäst så här långt. Och skillnaden jag märker direkt är att korken här är lite varm. Alltså upp till här på muggen. Och det är den här automatkorken som är varm nu, känner jag. Så den släpper ut värme. Så det jag ska göra är att jag ska köpa mig en ny kork. En sån här och sätta dit. Därför att det kommer att bidra till att den här håller värmen bättre. Men nu testar jag den här med den här korken som följde med. Och den ligger ändå bra till. Så utav alla de här termoserna som jag har testat så är den här 3 så här långt. Efter då 7 timmar. Eller efter 6 timmar. Och de här heter Thermos Light and Compact. Och den här köpte jag. Jag beställde den igår. Var det väl förrgår. Och den kom i morse. Och jag tror jag betalade 200 kronor för den här. På Apotea.
Och den är på 0,75 liter, den här på 1 liter. Och den finns också en mindre som är på 0,5 liter. När det gäller storlek på termos så tycker jag att en halv liter är lagom om jag ska ut i skogen en dag och bara ha med mig lite kaffe. Typ 2 koppar kaffe eller något sånt där, muggar. Eller vatten för att man vill göra någonting. Så om jag bara ska ha dryck, då tycker jag att en halv liter är lagom för mig. Om jag däremot ska göra lunch med frystorkat till exempel, så att jag vill kunna göra en frystorkad rätt och sen vill jag ha en kopp kaffe på det eller en kåsa kaffe, då tycker jag att 0,7-0,75 är en lagom storlek. Därför att det går åt ungefär 4-5 deciliter till maten och sen är det ungefär 2 deciliter till kaffet ungefär. Men däremot om jag ska vara ute i skogen eller på fjället när det är kallt ute och vintertid och sådär, då vill jag ha mer vatten. Och då är det kanske inte bara till lunchen, utan jag vill också kunna dricka varm dryck under dagen. Då vill jag ha en större termos. Och då, det är därför jag har 1 liters termos. Då tycker jag att den duger. För då kan jag fylla på den på morgonen och sen då på eftermiddagen, kvällen också. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Och prenumerera jättegärna på kanalen. Det kommer mycket mer. Ha det bra. Hej.